Point 65 Sea Cruiser RS. Puttran 24 september, premiärtur med nya kajaken. Ingegård på andra sidan. Mycket spår av bäver. Sundet vid Enstaö som oftast brukar vara öppet på vintern. Rätt medvind där så att jag glider fram. Badet. Sundet mot Utterkallen. Så glider vi igenom här också. Alltid öppet. Vintertid.